De är iväg. Vi har invändigt nummer 1 Monterey. Den har i sin rygg nummer 9 Villos SG, galopp för nummer 3 Jessica. Spåren 7 Kronprinsen, 4 Magic Storm först i andra spår, sen följer nummer 8 Bodhi di Quattro. Vi har invändigt som tredje häst nummer 6 Zug Bowl. Första 500 efter 16,8 för nummer 1 Monterey. 9 Villros SG finns i rygg. Det är 8 Bodhi di Quattro som avancerar i tredje spår. Vi har 7 Kronprinsen i andra spår. Sen följer häst nummer 4 som är Magic Storm. Där är 8 Bodhi di Quattro som har landat utvändigt om ledande hästen nummer 1 Monterey. 6 Zug Bowl är på innerspår som tredje häst. Vi har nummer 10 Sogo Alesho som fjärde i andra spår, 1000 meter. 15,8. Det är fortfarande då ett Monterey som leder med på utsidan 8 Bodhi di Quattro. Längre bak näst sist på innerspåret 5 Westerbo Hawaii, allra sista 3 Jessica. Då är vi 900 meter från mål och nummer 1 Monterey leder. 8 Bodhi di Quattro är snett på utsidan, hakar på dem där. Det gör nummer 9 Villros SG. Där är 7 Kronprinsen i ett andra spår, någon längd efter Bodhi di Quattro. Så galopperar 7 Kronprinsen. Vi har då nummer 6 Zug Bowl med som fjärde häst. Där är de på bortre långsidan, har 600 kvar där med ett Monterey i ledningen. Det är 9 Villros SG som går i rygg och det är 8 Bodhi di Quattro som går i andra spår. Sen följer nummer 10 Zug Bowl. Diskvalificerad nummer 7 Kronprinsen med Patrik Wickman. Fjärde häst alltså 10 Zug Bowl är så. Sista svängen, nummer 1 Monterey pressar på utsidan, det gör nummer 8 Bodhi di Quattro. Sen följer 9 Villros SG. Vi har också ute i banan där nummer 10 Sogo Alesho. In på upploppet, det ändras spår nummer 8 Bodhi di Quattro, invändigt nummer 1 Monterey. Så kommer 10 Sogo Alesho mitt i banan. Det är 10 Sogo Alesho som går fortast, har väl hunnit i kapp 8 Bodhi di Quattro, möjligen också förbi nummer 10 Sogo Alesho med Sofia Frilén. Resultat lopp 5. Här vann nummer 10 Zug Bowl och Sofia Frilén på tiden 16,1. Hästen är ägd av Britt-Marie, Sofia och Jan-Åke Frilén. Jan-Åke Frilén är tränare. 2 nummer 8 Bodhi di Quattro och 3 nummer 1 Monterey. 10, 8,